Mm. Ja, kära vänner. Nu händer grejer. Big time alltså. Mm. Det kan man säga. Det kanske inte syns så där. jättebra för alla hela tiden. Nej. Det gör kanske inte det. Mm. Men det är dramatiskt. Det är dramatiskt. Det måste man säga. Ja, Det är inte bara dramatiskt. Det är fredag den 25 oktober. Mm. Hm. Mm. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det ska, ska bli ett yes. Så. Bara. mm. Ja... Jag vet inte, jag. Maskburkarnas maskburk. Mm. Ja, vad det bliva, vad månde Mm. Det må det bliva ett tack till att börja med. För att ni av den förändring vi vill se i vår omvärld. Ja. Det är liksom grejen det. Ja. <laughs> mm, jag tror vi har sagt det några gånger faktiskt. Ja. Det verkar i alla fall som att det blir eh, med... Eh, ja, postulaten i överensstämmande i alla fall. Utvecklingen. Så kan man väl säga. Ja kan man faktiskt göra. Mm. Ja, speciellt värre och eh, som alltid det absolut största av tack för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på Karl och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, det är mycket som kommer att förändras. Så fort kommer det gå. Mm. Och Vi kan ta och börja lite i kärnan, kanske. Partitoppen. Hon får med osanning. Relationen känns i somras. Ja... Region Västernorrland. Den får ju nästan... Vad ska man säga? det är lite grann av en exponentiell... Ja. Eller ja... I alla fall någon form av funktion av lynnesarten. Ja, det är ju känt för... Snart kommer det att vara känt för alla möjliga konstiga saker. Nu är det ännu mer konstiga saker. Det är inte bara Bodil och Skifu och så här som håller på, utan det hålls på lite överallt. Alltså, problemet med det här att hålla på lite överallt, eller att det hålls på lite överallt, det är ju att det döljs en massa annan nävja i det här också. Det är ju det. Mm. Och redan i somras blev kärleksrelationen känd för Socialdemokraternas tunga Tungeman i Västernorrland, Peter Björk, Peter Björk. Under torsdagskvällen var han med och beslutade om Elina Backlund Arabs dramatiska sorti ur regionpolitiken. Och det är ju den här sjukvården i, i, i regionen främst då. Och den är ju otroligt speciell alltså. Ja. De är ju... De måste nästan vara världsledande på tokerier alltså. Ja. Det är inte en siffra rätt någonstans skulle man kunna säga och dyrt är det också. Märkligt nog alltså. Ja, men det är ingen som skor sig, så det gör ingenting. Nej. Precis, det är ju det liksom. Mm. Uh. Hon får med osanning som säger då Peder Björk till Sundsvalls tidning. Partidistriktets ordförande Peder Björk uppger han till Lina Backlund talade osanning när de träffades i somras. Partidistriktets ordförande befinner sig just nu i Georgien på uppdrag som valobservatör. Det är den där ja, det... Ja just det, det där korset där Och Lasha mm, Hur var det där? Det Var inte det en massa konstigheter med idrotts... Det verkar ju finnas korruption i Georgien också när jag tänker efter. Det kanske finns det om alla andra tänker efter också egentligen snart. Ja som valobservatör, inte fuskades det väl med valen där, då är det väl bra att man har svenska antar jag. Ja, precis ja. Och därifrån sköttes hanteringen som på torsdagskvällen ledde till beslutet att partiets näst högsta politiker i region Västernorrland uppmanas lämna sina uppdrag med omedelbar verkan. Ja, det skulle ju vara helt omöjligt att tänka sig att det ligger någonting mer bakom där. för det kan man ju säga, det är ungefär som i Skifu där det slutade med att man får ta om rättegången för att eh, ja, rätten var jävlig. Ja, det ska ju göras ordentligt alltså. Mm. Men det här har jag en känsla av att det här kommer att bli riktigt, riktigt dåligt. Det kan ju verka oförärligt så här vid första anblicken men det känns ju på något vis som att Sundsvalls Tidning spelar en roll i den meningen att de ska medverka till att exponera den här lynnesarten. Och den är ju ingen... Alltså så här, det är inget eftersträvansvärt med den ur ett långsiktigt hållbart samhällsutvecklingsperspektiv. Det är alldeles, alldeles säkert alltså. Det är inte ens någonting att diskutera om. Och man undrar ju, kanske lite som någon form av vän till moralisk och karaktärsmässig ordning. Hur i helvete det kan komma sig att det här är bestående av... Ja... Mm, inte de... Nej. Nej, inte de snövita änglarna. Nej. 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 Ja... Faktiskt. Och enligt den här Björk då så har Socialdemokraterna förlorat förtroende för Elina Backlund Arab. Och, och jag har noterat Elina Backlund Arabs förekomst i olika sammanhang. I, i, I den meningen att det verkar jävligt konstigt på något vis. Alltså det, jag skulle... Alltså jag ska inte säga att det är så men... Och jag ska inte säga, göra mig till tolk för Bodil heller i den meningen. Men en jag tror jag kan göra mig till tolk för utan för den jag skulle känna henne så är, är det Linda Staaf. Om att det har det på riksplanet alltså. Men mm. ja, Det verkar ju precis som... Och det här verkar inte just så... Ja, så mycket annorlunda faktiskt. Blixtkarriärisk skulle man kunna säga om man vill vara återhållsam i bedömningen. Mm. Ja... Enligt Peter Björk har Socialdemokraterna förlorat förtroende för henne. Då. Dels hänger det i samband med hennes relation med oppositionsledaren i regionen, sjukvårdspartiet Robert Thunfors. Dels hänger det enligt Peter Björk samman med händelser i somras. Politik är en förtroendebransch. Det handlar om förtroende inför väljarna. Mm. Det är lite grann som det där med pengar va? Men man känner nästan att det verkar... Ja, det är sagor, fabler, skrönor, Ja Som verkar hålla i hela statsapparaten. Är det inte konstigt? Att det har kunnat gå så här. Ja Det har i alla fall varit helt säkert att det har gått ut på att det inte så många har sagt att det... Blev verk beskrivet verkligheten. Det verkar ju vara genomgående tema i det här. Ja vad va, va är faran för förtroendet om man alltid håller sig till att beskriva verkligheten? Men det kan man ju konstatera att det verkar inte vara fallet. Hur kommer det här sig? Då? Mm, vad kan det bero på? Det där med roten till det onda i Mellanöstern, alltså, jag vet det fan, alltså! Hundra uh, år, ja men det var, det var ju ett gäng år innan där också som det faktiskt uh, växte längs Ljungandalen hela skiten där och blev med bank liksom då i Härnösand uh. ja. Ja han och och Tili på tapeten i... Ja. Uh. Mm. Det verkar gå varvet runt då. Ja. Uh. För Sundsvalls Tidning uppger Björk då att han ryktesvägen fick kännedom om relationen under juli, att han omedelbart tog initiativ till ett möte med Backlund Arab där. Och han ska då ha sagt att relationen var omöjlig och fick beskedet att det rörde sig om en tillfällig sommarflört som var avslutad. Jag hade ett uppföljande möte med Lina Backlund Arab en vecka senare, vi var då i augusti. Hon for helt enkelt med osanning, säger Peter Björk till Sundsvalls tidning. Enligt Björk var det två personer inom Socialdemokraternas partidistrikt som i somras hade kännedom om relationen Förutom Björk även partiombudsmannen Stefan Wikén informerad. Varför var deras relation inte okej? Okay? Politik är en förtroendebransch som handlar om förtroende inför väljarna och då är det inte möjligt att ha den typen av relation med våra politiska motståndare. men Det kan man ju förstå, för det skulle ju se ut som man egentligen skiter i vad väljarna tycker, utan det gör man upp själva istället. Sinsemellan ungefär som en svensk advokat och Ja, eller två advokater kanske, som i ett civilmål, det vet man ju inte. Men det verkar vara ja, genomgående helt enkelt. Det går inte att ha den typen av relation, kärleksrelationer med motståndarna, punkt, säger Björk. Ja. Han menar att detta förvärrades av att relationen fortsatt och hemlighölls. Mm. Ja, det gäller ju att det inte blir upptäckt i så fall. Mm. Undra om det är fler saker som man har upptäckt, som man inte har talat om än? Mm. Undrar om det finns geofencing på de här jävla lökarna? Ja det verkar ju som det alltså. Det finns ju på sparkcyklarna i alla fall så det kanske någon har kommit på att vi skulle ta och dra det där lite vidare till när det gjorde mer nytta kanske än det. Ja. Jag skulle säga att sparkcyklarna kanske till och med har, ja, vad vet jag, men, fyllt en roll i den meningen att medvetandegöra vilken teknologisk utvecklingsnivå som råder på eller för övervakningen av alla, inklusive politiker. Mm. Som nog till ganska stora delar trots sig vara undantagna. Det där. Ja. För det blir ju på något vis ett... Ja, ett demokratiskt problem om man håller på att lyssnar av politiska motståndare. Ja. Mm. Men det börjar väldigt bra alltså. Och Det har ju varit Brics-möte och Vladimir Putin säger att Ukraina används för att skapa kritiska hot mot Rysslands säkerhet. Västlandet döljer inte att man använder Ukraina då för att tillfoga Ryssland ett strategiskt nederlag. Det som vill tillfoga Ryssland ett strategiskt nederlag känner inte till landets historia. Och Deras beräkningar är illusoriska, sa Putin vid plenarsammanträde i Brikstoppmötet. Bakom ordningsskärmen som påtvingats av väst finns försök att stävja den oberoende utvecklingen i länder i Afrika, Asien och Latinamerika. Eh, ja, säger då Putin. Och, eh, man använder bland annat olagliga ensidiga sanktioner och manipulation av aktiemarknader samt inblandning i länders inre angelägenheter under parollen omtanke om demokrati. Och Det här sista betonade den ryske presidenten där. Ja. Känner vi igen det? Har vi hört det förut? Jag tror det i alla fall. Ja. Och, och Storbritannien kommer inte att betala skadestånd eller be om ursäkt för sin slavhandel enligt The Guardian. Detta någon dag, någon dag eh, det tillkännagav kungarikets regering inför premiärminister Starmers besök på i commonwealth i, toppmötet i Samoa. Eh, med denna begäran sätter parlamentsledamöter från Labourpartiet och de karibiska öarna press på politiken. Det totala beloppet för begärda betalningar är cirka 206 miljarder euro. Frågan om ersättning för skadestånd står inte på dagordningen för mötet mellan regeringscheferna i Commonwealth-länderna. Londons ståndpunkt i denna fråga har inte förändrats. Vi betalar inga skadestånd, meddelar den briska regeringen. Nej, det är klart. Det blir lite mycket kanske att betala. Ja... Oh. Men de vet ju inte. Mm. Watch the Watch mm. Vad hette hon, Sally eller Dolly, båten? Mm. Med 20 000 ton ammoniumnitrat. Mm. En vågad situation, skulle man kunna säga. Mm. Det kan man nog fan säga. Ja, nu vet jag inte. Vi får väl se vad som händer. Och eh, man har helt plötsligt jag håller på med att snacka om flytvästar i London och sådär. Jag vet inte fan. Mycket sånt där. Det är nog mycket spekulationer också. Så en del falsk information. Men ja, otvetydigt och obestridligt så ligger den jävla båten där den ligger. och Nog fan skulle det bli vågor om hon gick av där. ja här var någonting om någon jävla fackla också. Va? Ja. På en båt kanske? Eller? Någon sån där viking. Var det inte så? Ja, vi kommer tillbaka till det där. Alltså. Ja, karma tar UK snart. Ja. ja, det kan man kanske säga. mm. Och Det här Brics-mötet där, där verkar ju vara väldigt sådär, äh, kamratligt och god stämning. Och FN där, FNs generalsekreterare Guterres äh, träffade då Vladimir Putin under hjärtliga former. Ja, verkar ju jättekonstigt. Och alla medier i västlandet säger ju liksom att Putin är helt isolerad. Han verkar inte ett skit isolerad. Han verkar mindre isolerad än någonsin tidigare. Ja, det är konstigt. Men man skriver ju inte så. Varför gör man inte det då? Det verkar ju som att man håller på att bli tårad. Ja. Det är ganska fint allting som händer nu. Det måste jag ju säga att jag tycker. Det är inte som... Ja. Det är rätt bra, får man nog säga. Mm. Jaha, och eh, Mellanöstern på randen till ett fullskaligt krig. Och striderna som startade för ett år sedan i Gaza har sig till Libanon, säger Vladimir Putin då, tillsammans med Xi Jinping vid Birksmötet i Kazan i Ryssland. Och, och, ja. och också andra länder i regionen drabbades. Graden av konfrontation mellan Israel och Iran har ökat kraftigt och det finns väl djupa staten i Israel och det finns i Iran. Och... Ja. Allt detta ser ut som en kedjereaktion och sätter hela Mellanöstern på randen av katastrof, sa den ryska presidenten. Ja, ja det trappas upp alltså. Mm, det måste man ju säga. Och Viktor Orban han säger att Kiev och Bryssel försöker dra in hela Europa i ett krig med Ryssland genom att bjuda in Ukraina till Nato. Det vill inte Ungern, säger Orban. Han noterar Zelenskyjs plan att utöka konflikten, bjuda in Ukraina till Nato och överföra militära operationer till Ryssland. Ja, det där verkar ju känsligt. Uh. Jaha, och Jaha, Stadsduman ratificerade enhälligt fördraget om ett omfattande strategiskt partnerskap mellan Ryssland och Nordkorea. Vi är officiellt en stark och målmedveten allierad, ett land med 26 miljoner invånare. Och ja, Liksom de centralasiatiska länderna är Nordkorea intresserade av att exportera sin arbetskraft till Ryssland. Men koreaner vet verkligen hur man arbetar. De har varit vana vid samvetsgrant arbete sedan barndomen. Nu ska hindren för deras anställning tas bort och efterfrågan på tatsjiker och usbeker minskar kraftigt. Ja, 250 000 byggarbetare från Nordkorea är mycket mer användbara för Ryssland än en miljon centralasiater med sin wahhabism. Anar man på något vis att... Uh, uh, vad är det för någon slags arbetskraft egentligen det här? De här wahhabisterna uh, egentligen? Uh, pysslar de med på fritiden? Uh, dessutom stöder Pyongyang faktiskt Ryssland i den speciella militära operationen till skillnad från centralasiaterna som fängslar hjältar under långa perioder. Därför kan man bara välkomna partnerskapsavtalet och hoppas på ett snabbt genomförande av alla dess punkter. Tänka så alltså vad konstigt! Mm. Ja... Och afrikaner har fått 50 miljoner vaccindoser för smittkoppor från WHO med AIDS-virus. Och Det här är en gammal berättelse då från 1987, Alltså London Times. Mm, mängden ondska som finns bland oss är ganska så stor, med andra ord. Bland oss människor. Ja. Sådär. Men de tjänar ju pengar på det där. Då, och är tur det. Och hade inte de tjänar pengar så hade någon annan gjort det. och så vidare. Ja. Det verkar... Uh, Ja. Madame Skog, hon gör en summa summarum här. Spanska sjukan, digerdöden, pesten, polio, mässling, hiv, malaria etc. Ingenting av det hade människor förrän de blev vaxade emot just det. Am I right or am I right not? Det kan man ju fråga sig faktiskt. Några av dem verkar i alla fall rätt så misstänkta för att Ja, vara uppsåtligt planterade. Mm. och ja, Polackerna har problem. med han kommenterade Polens beslut att stänga det ryska generalkonsulatet i Poznan. De stänger vårt konsulat och kommer att utvisa vår ambassadör. På 1920-talet tog rättvisan snabbt hand om sändebud från fientliga länder. Ja, då kan man ju kanske undra vad de menar med det. Mm. Faktiskt. Ja. Ja, det där är ju konstigt. Mm. Det kan man nog säga. Mm. Tiden går alltså. Ja. Det där är speciellt nu. alltså och Ja, jag vet inte. Jag säger Paolo där. Det är, det är som det är alltså. Mm. och och målet med Brics är att skapa de nödvändiga mekanismerna för interaktion mellan länder och en gynnsam miljö hemma. Ryssland gör detta och kommer att fortsätta göra det i nära samarbete med FN. Och FNs generalsekreterare sa att vi borde leva som en stor familj och det är så vi lever i familjer. Tyvärr, ibland finns det meningsskiljaktigheter, skandaler, bodelning och ibland blir det slagsmål, sa den ryska presidenten. Guterres uttryckte förtroende för Brics förmåga att spela en viktig roll för att stärka den globala säkerheten. Han efterlyste också en fredlig lösning av konflikten. Och om han säger så, vad innebär det då för den här isoleringen som Putin är utsatt för och i västerländsk media uppges vara världens ensammaste människa? Är det någon som kan förklara det? Hur det liksom hänger ihop? Eller gör det inte det? Hänger det inte ihop kanske? Jag vet ju inte det. Nej, faktiskt. Mm. Ja som sagt, eh, fredlig lösning av konflikten inklusive Ukraina. Ja, men det kan väl tänkas bli så då, om alla vill det. Och, ja. och FN kanske blir lite reformerat då också, med säkerhetsrådsgrejen och det här. Ja, men nu verkar ju FN vara mer på spår, liksom. Men FN verkar ju... Ja, konstigt. Och Kokainski då, talade till allmänheten klädd i en Let's make Russia small again t-shirt. Ja. vad var konstigt. Det verkar ju nästan onödigt provokativt och korkat Pro provokativt. Ja. Faktiskt. Undligt, undligt. Ja. Och, och Vladimir Putin säger då att BRICS är inte längre en plattform utan en organisation där dess arbete bör struktureras där varje medlemsland är självförsörjande. Ja. Och, och vad innebär det då? Om varje land är självförsörjande försvinner de största incitamenten för konflikter och krig mellan dem. Mm. Och, och, ja. och Därför måste man ha bra koll på den inhemska korruptionen. Och Det är väl detta den framtida militären kommer att sysselsätta med att skydda en konstitution och skydda befolkningen. Det verkar ju snudd på hål i huvudet att inte ha en republik och en fundamental eller en grundläggande sån funktion. Mm. Och en konstitutionsdomstol, det här svaja skiten som vi har nu, det, det kan inte gärna tolkas som något annat än ett uttryck för att syfta till egen nytta. enskild nytta. Inte för samhället. Nej. Äh. Faktiskt. Mm. De första nordkoreanska soldaterna har redan anlänt i Kurskregionen. Hävda Main Intelligence direktorat Gur i Ukraina. Och, och ja, det är ukrainarna som hävdar då. De lämnar ju inte så mycket Ja, Var får de de här uppgifterna ifrån? Då? Mm. Är de an... Har de anmält sig då till dem? Eller har sagt att nu är vi här? Ja. Mm Och, och som sagt man tillhandahåller inga bevis för att det är så där. Och, och någonstans måste man väl anta då att det här, den här specialer, speciella militära insatsen då. Ja, att den, den måste ju ändå ha bli lite, er planerad. Säkert. Mm Mm, ja, men Jag tror det alltså, och därför så... Ja, men om det är så att det finns planering bakom, så... Hur, hur kommer det här se då? liksom, Alltihopa? Det kan inte bli så här? Ursäkta. Är det inte konstigt allt det här egentligen? Jo, det är det. Eller så är det inte så konstigt. Det är någon som ljuger flytande. Mm. Men vi kommer tillbaka till det också. Det är långt gånget nu. Alltså. Mm. Ja... Zelenskyj lämnar förhandlingarna med Ryssland en dag efter att Putin gick med på dem. Ryska federationens president sa att han fick erbjudande från Turkiet om att föra en dialog med Ukraina. Vi sa också till våra turkiska vänner... Nå, lyssna. Ni kommer att förstå. Du erbjuder oss med hänvisning till dem och vi håller med. Ja, och, och så hör vi direkt avslaget en dag senare. Så hur ska vi förstå det här? Ja, Ankara ryckte på axlarna och förklarade. Eh, våra partners är svåra, tillade den ryska presidenten. Ja. Mm. Ja, inte det är konstigt? Och Ryssland kommer att ha intäkter från frysta tillgångar från västerländska företag, säger Anton. Siluanov. Finns det några svenska intressen som kanske hamnar i skiten då? Man vet ju inte. Nej. Men... Ja, det kanske är det bäst för statliga kybal då? Det kan ju bli dyrt åt andra hållet menar jag. Eller hur blev det nu? Med? Ja, det får vi får väl se. Moskva kommer att svara i en spegelbild på västländernas beslut att, de att använda intäkter från sina frysta konton för att säkra ett lån på 50 miljarder dollar till Ukraina, sa Rysslands finansminister. Enligt hans ord genererar medel från företag från fiendens länder som hålls i typ C-konton, också inkomster, och de kommer att riktas till den ryska ekonomins behov. Vi har de här pengarna på, absolut på våra konton. Vi kommer att använda intäkterna från användningen av den här fastigheten, eller den här metoden, på samma sätt. Siluano betonade att relevanta beslut redan har fattats och kommer att genomföras. Ja, va, va, oj, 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 oj. Tänk vad konstigt. Du kom tillbaka. Mm. Väldigt konstigt, faktiskt. Mm, det är märkligt. Jaha, och Brickstoppmötet visade nedgången av den brittiska kronans auktoritet. Den europeiska upplagan av tidningen Politico skriver om det i en artikel med titeln The End of the British Empire. Ja, I år, den 25-26 oktober i Samoa, så ja, King Charles den tredje där och premiärminister Keir Starmer håller ett commonwealth möte och de tidigare brittiska kolonierna och enligt britterna deras långvariga allierade föredrog att delta i Brickstop-mötet. Det står så här då att med en titt på gästlistan eh, görs det klart då att lockelsen med den brittiska monarkins gästfrihet inte längre är vad den brukar vara. Indiens premiärminister Narandra Modi och Sydafrikas president Cyril Ramaphosa, två, de två mäktigaste Commonwealth-ledarna som förväntas delta, valde båda att hoppa över efter förmån för brics toppmötet En separat sammankomst av viktiga utvecklingsländer som värd för Rysslands pr Ryssland president Vladimir Putin i Kazan, där Xi Jinping också är närvarande. Och vad ska man säga? Är det så här eller inte så här? Ja, är det bara påhitt? Varför står det ingen svenska tidningar om de det? Jag vet inte. Fallet för kronan, ja. Corona och så vidare. Och Nigeria meddelar att man vägrar sälja, ol ol sälja olja, för för olja för dollar. Och... ja. Vad ska vi säga? Landets myndighet som tittar på de senaste erfarenheterna från andra länder beslutar införa obligatorisk betalning av kolväten i den nationella valutan. Är det så att den djupa staten sitter lite pingligare till för varje dag som går? Eller? Men jag tror det i alla fall. Jag kan ha fel alltså. Ja... Jaha, och Mikael Frisell blir ny generaldirektör för Myndigheten för civilt försvar. Och ja, MSB då byter namn till Myndigheten för civilt försvar. Han är gammal militär då. Och ja, han blir generaldirektör nu, inte bara general som han är annars. Mm. Enligt regeringen handlar förändringen om att satsa på det civila försvaret för att det, i förlängningen stärka totalförsvaret. Oh. Mm. Ja vad ska man säga? Man måste ju säga så här i alla fall att det är tur att inte bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Vi kan börja där. Mm. Det verkar som Donald Trump har i sinnet på något vis, komma åt just det där systemfunk den, eller den systemfunktionen. Mm. Det verkar konstigt. Eller inte. Och ja, Joe Rogan är en idiot som kan avgöra valet, det är omni som skrivs här. Mm. Han börjar som en liten boll av ilska och blir snart så stor att det talas om att han kan avgöra ett presidentval. Ja, vem vet. Han skulle väl rent av intervjua Donald Trump, det Ja, det hördes ryktas om det. Men det Blir ju några tittare på det kanske? Ja. Ja, det kan det ju vara. Mm. Det där valet alltså. Verkar inte det lite konstigt? Ja, vi kommer tillbaka till det också här. Ja. Mm. Och ja, vad fan ska man säga? Ensam ja, Putin. Isolerad. Ja. Men kanske ändå inte va? Kanske ändå inte. Det verkar vara precis omvända. Vad fan lämnar det här? Våra åsiktsskaparmedier. medier mm. De är lite grann som politikerna i Sundsvall. Liksom. Det är förtroende business. Ja, det har inte så mycket med att rapportera verkligheten att göra. Nej. Nej, det är ju det alltså. Konstigt som fan alltså. Ja. Och... Ja... Och... Ja... Det börjar ta sig lite överallt alltså. Mm. Och, och Ja, Obama beordrade då MI5 och MI6 att och spionera på Trump. Där. Och folk i USA började fatta att det måste ju vara England som bestämmer det här. då. då. Ja, måste det måste ju vara. Vem kontrollerar deras telefoner sedan 1800-talet? Om det var 1895 eller sådär. Ja. Med lite skönskrivningen längs resans gång. Men ja. vems kärnteknologi har de egentligen? Vem fan är det som styr BBC och det här produktionsbolaget? Är det en svensk där också? Stevie? Ja. Är det? Mm. Gamle Steve Bröta ja. Mm. Ja. Det kan man ju säga. Ja. Han har jobbat hos mig förresten. Mm, kan man säga också. Som dörrvakt. Mm. Så är det ju. Ja. Och vem är det som bestämmer? Ja, vi vet ju inte. Har det en aning. Nej. Ja, Donald Trump. Han överväger att ta bort den federala inkomstskatten äh, för alla amerikaner. Rapporterar New York Times. Ja inför tänker införa tariffer istället. Mm. Det här med att låna uh, på allt kortare tid till högre ränta för att försörja tidigare tagna lån med längre löptid och längre lä ränta. Varför blir det så? Uh. Mm. Till slut blir det väldigt korta löptider och väldigt hög ränta. Mm. Ja det kan man ju tänka på kanske. Mm. Mm. Ja det där är ju som det är alltså. Varför gör vi som vi gör i det här systemet? Och Politikbyrån hade i SVT Play där, besatt av USA, valskärmen som skulle Sverige rösta Då gjorde man liksom som att ett exempel på att Sverige skulle vara den nästan. delstaten. Ja, vad skulle skilja egentligen om vi hade... Så jag tog på oss den här tvångströjan med förvaltning. Mm. Ja, det kan man ju fråga sig. Det kan man ju fråga sig. Mm. Och... Det här självbildsrevisionen i det här. alltså. Att tankar skapar känslor. Ja, och de här känslorna måste man eh, kommunicera ut i en tillräcklig omfattning i alla fall för att det inte ska bli övertryck av känslor på insidan. Alltså förtryckta känslor, undantryckta känslor. Ja. För då kommer konstruktionen depressera i alla fall. då. Ja. Så är det ju. Då blir det depression. Mm. Det kan man ju säga. Ja. Och, och Man ska säga vad man tycker alltså, vad man känner. Och Man ska beskriva sina tankar så gott man kan. Någonstans måste man kommunicera sin inre värld också. Mm. Och man måste hela tiden göra vad man kan för att förstå sig själv bättre. Varför ser det ut så här? Varför reagerar jag som jag gör? Vad prioriterar jag? Vad uppskattar jag? Vilka känslor fylls jag av inför vissa givna betraktelser och så vidare? Mm. och Det här är ju någonting som man har nästan på ett märkligt vis undandragit förmågan hos befolkningen att göra. Är inte det konstigt? Mm. Ja, konstigt alltså. Försöka stoppa undan dem. Ja. Det blir liksom som någon själslig inflammation i det här. När det börjar bli för mycket, Och sen växer det så alltså blir kroniskt. Till slut blir det hål i själen. Och vi depresserar. Ja. Bilden av självet över tid. Ögonblicksbilden, ja. Mm. Det där är konstigt. Mm. Ja. Mm. Det där är jätte, jätteviktigt nu att komma ihåg. Inför vad som komma skall. Det är jätte, jätteviktigt nu alltså. Mm. Och varför då, då? Jo, därför att om vi tittar på våra medier då, eller narrativramarna då. Så kan man ju säga, jag slutspelsskägg då. Alltså. När Trump, som är Hitler, funderar på att benåda Hunter Biden. Och Kamala Harris slutar och kampanja. Och deepfake knackar på dörren. Då är det ju fredag alltså. Mm. Och när medierna gick ut med att Donald Trump var Hitler och delade... Jag, men. Eh, det var, de gjorde om lite där och lite konstigt. För det var TT och AFP. Det där som... Oh. Associated French Press. Ja. Det var nyhetsförmedlingarna som körde det där. Det var liksom koordinerat globalt. Nu är Donald Trump Hitler, sa man överallt. Det gick ju inte så bra. Det var ingen som trodde riktigt på att det var så. Han såg inte ens ut som Adolf Hitler. Därför räckte det nästan. Ja. ja. Och, och vad då vad, Fundera på benåda Hunter Biden. Och Vi har väl sagt det någon gång kanske att de här tre datorerna då med hårdiskarna det var ju ja, som ett skolexempel som någon sa. Ja det var ju det ja. Mm. Ja. Kanske Hunter Biden. Ja. Det är kanske en uppsättning bara. Riggat. Mm. Mm. Uh. Hur är det med Joe? Mm. Hur är det med Kamala? Hur är det med hennes hälsa? Om äh, Donald Trump har, ska vi säga, hundra... 100... 50 miljoner röster plus. Uh. Hur går det med fusket då? då? Uh. Det vart ju några hackningar där i och för sig då. På massa människor och de lär ju dyka upp vid röstlängderna på något sätt. Alltså. Uh. Och blir, Har Donald Trump så där mycket röster då kan man väl nästan säga att det är hugget i stenat de inte vill verifiera det. Alltså. Det är nog nästan säkert. Och under den protesttiden kan man ju säga att då, det är inte de enda protesterna som kommer dyka upp på horisonten. Nej, inte. Faktiskt. Ja. ja och deepfake dyker upp. Man flaggar för det. Alltså. Ja, Donald Trump, det finns till på Donald Trump. mm vad sa han? Sa inte han Shitty Shift där? Han sa väl någonting om det. Jag har tagit upp det några gånger faktiskt. Så jag tror ni kommer ihåg det nu. Ja. ja. Att vi ska inte tro på alla de här filmerna. Det, det är deepfake. Ja. ja. Ja, det kanske är deepfake allting som underrättelsetjänstkollektivet har haft på... Ja. Den globala eliten. Det är ju ingen karaktärsmässig, moralisk elit. Ingen själslig elit heller. Nej, det är det inte. Det är det sämsta av allt dåligt skit som mänskligheten har frambringat. Mm, så är det också. Och antalet politiker som adresserat det här. Hur många är de då? Här i Sverige. Ja. Det dåligt med folk alltså. Ja, jävla dåligt med folk alltså. Ja, fantastiskt. Ja, och om man inte ägnar sig åt den här självreflektionen då? Då utvecklas man aldrig. Äh. Och i takt med att jag håller på med de här grejerna så ändrar massa så skapas det reels om det jag pratar om annars. Alltså om träning och om det själsliga. Och... Det är jättepraktiskt. <laughs> jag kommer ihåg vad jag sagt då. Annars kommer jag inte ihåg det. Jag måste ha på bröstet för att komma ihåg vad jag heter. Kanske inte riktigt. Ja, ni förstår i alla fall. Och ja... Peka finger. Mm, ja men så alltså. Och håller man inte på med att städa upp sin egen inre skit? Det som fräter på själen. Det som gör att vi hamnar i depression när anspänningen och trycket blir större än vad vi klarar av att hantera intellektuellt. Mm. Då blir vi ett offer för våra känslor. Då kan vi inte hålla ihop det längre. Då skenar det bara. Ja. Det där är rätt så bra, alltså. Och jag är tacksam för att de där kommer. Mm. Det är jag verkligen och ja, jag vet inte riktigt, individuellt anpassad personlig utveckling. Eller regnar. Ja, genom verklighetsförankrad upplysning baserad på saklig grund med viljan till självförståelse, att nå en inre frid när man finner sig centrerad i en omvärld som brinner. Att våga vara sig själv och prioritera sin personliga utveckling och själsliga resa i syfte att höja sitt medvetna medvetande i en plastikopererad värld där allt ska serveras, även sanningar, och, och där normen alltid på olika sätt jagar skuld för att säkra sin egen överlevnad, enligt demokratiskt satt då, livskvalitetsindex. Det borde inte vara en onödigt big deal men saken är för många starkt förknippad med smärta och där tar det nog i många fall stopp. Ett väl balanserat mått av själslig egoism är direkt nödvändigt som understöd till den altruism som i sin tur är det enda som kan släcka vår eldhärjade, ändliga planet. Vi verkar vara en växande skara som resonerar i termer av samma begrepp. Kan språk vara en del i det här? Det här med ord och satsbyggnader och kontext? och kan det spela roll att man kan sätta ord på sina tankar? Kan det spela roll för en själv? Kanske man ska träna på det också, i det här? Att våga gå ut med sina egna känslor, naken så att säga, inför sig själv. Att ta bort förskrivningarna, omskrivningarna ned och uppskrivningar. Ja. Jag vet inte. Eller så vet jag. Är det. Ja. Speciellt, speciellt, speciellt. Och ja, Det verkar som att Donald Trump är iväg till Arizona. Mm. Och var det inte något med något annat ställe där som Georgia? Va? Vad var det där då? Kommer ni ihåg det? Ja, kanske. Mm. Och en jättekonstig annan grej sådär. Kommer tillbaka. Det går ju. Så här hela tiden nu. Det är jättekonstigt. Och nu visar det sig att eh, ja, Iran har annonserat att de ja, ska ha, ha Eh, marinövningar tillsammans med Saudiarabien. Ja, deras forna fiende. Mm. Ja, man vet ju inte. Ja. Wahhabismen ja. Mm. Jag undrar om eh, MB, Mahmad bin Salman alltså. Han som låste in. Inte bara släkten alltså. En hel del människor på re... ja. Ritz Carlton. Mm. Iriad. Mm. Ja, det var ju några stycken. min Sultan till exempel. Och, och BP-gubben. Den svenska. Uh. Ja, han är ingen marionettfigur. Han blev rik på att använda svenska byggjobbare och bygga saker. Ja. Det var dåtidens techmiljardär. Mm. Ja. Mm. och några kan jag har hållit uppe i in, indelningen då eller religionskulissernas indelning längre för att plocka ner dem mer rakt eller rätt i tiden så att säga tänker Ove då ja det kan man också tänka sig faktiskt mm. det kan nog vara så det ligger i planeringen ja. det tror jag Mm. Ja... Det är... Ja, president Putin säger att Ryssland de är öppna för att normalisera relationerna med Förenta ja, Staternas eh, nya administration. Det ja. mm. undrar jag om de inte har. Samma administration. Fortfarande. Mm. Men det kanske inte går att säga så nu. Det här måste spelas ut vidare. Mm. Och som sagt, vi... Ja... Och, och Kenneth Höglund, han, han säger så här, alltså, jag vet inte, Hur kan han vara så här galen? Liksom? Nu närmar det sig nog sluten psykiatrisk vård för en del jag känner. Två världsmästare i elakhet i öppen samverkan kommer de inte att klara helt enkelt. Nej, jag, när bilden som är det, det är klart att det där är ju svårt alltså när man... Eh, ja. Det skulle innebära att de har samarbetat sedan länge alltså och det här är planerat alltihopa. Jag vet inte någon som har sagt det överhuvudtaget faktiskt. Nej, ni, ni känner igen någon som har sagt det? Ja, jo, jag, mm. ja jag försöker vara rolig där alltså, men det är jag inte ändå så det hjälper inte. Nej. Det är nästan tragiskt ju. Att det ska behöva så mycket. Men det säger ju en del också. Det det. gör Ja. Speciellt alltså. Och om 12 dagar i princip. Men 13 dagar i alla fall. Så kommer vi att upptäcka om vi kan. Äta nudlar eller biff alltså till middag. Mm, det kan ju vara bra att känna till det då. Mm. Sådär. Mm. Och, och, man kan ju säga så här att bara valet är vunnet då så, så är ju så att säga, då är ju en, en, en lite annorlunda. Men samtidigt kan man ju räkna med att den djupa staten inte lägger sig ner och självdör är bara jättemycket. Det kommer inte att hända. Nej. Det kommer inte att hända. Absolut inte. Utan då blir det åka av på andra sätt. Mm. Och då kommer de ensamma galningarna komma i, ja, i brigadvis, alltså, med höga benuppdragningar och hurra, skjut och blås. Liksom. Mm. Sådär. Ja. Och som sagt, när kortare krediter till högre ränta måste finansiera längre krediter till lägre ränta. Då... Ja då är ju systemet skuldmättat och, och man kan ju undra då om man inte ens kan... För det är inte så många människor idag i Sverige som kan förneka det här med vad som är det principalvärdet eller principvärdet på vårt betal, betalningsmedel. Det är ju skuld alltså. Mm. Sådär alltså. Ja. Och Sen finns det då ett kollateralvärde då i ja då med form av en säkerhet på något vis. Alltså. Mm. För den här skulden. Mm. Men eh, funktionsmässigt så är det ju så att när, när det, det blir så första ansatsen är, är ju då liksom att eh, man, man måste hela tiden ge längre och längre kredittider. Mm till lägre och lägre ränta. Ja. Och. och mm, nominella beloppet är vad det är. Liksom. Ja. Men sen efter skuldbändan så vänder det där. Ja. Då blir det kortare och kortare till högre och högre. Det ja. Inte heller sådär jättesvårt alltså. Och Då handlar det bara om frågan vad är våra pengar för någonting? Vad är pengar? Mm. Det är svårt att förklara pedagogiskt och behålla trovärdigheten för det här systemet skulle jag säga. Mm. Man skulle ju kunna tänka sig att om, om då storleksordningen då... Ja, 10, 12, 14, 5... Ja, 14, 16... 17 kan vi säga förresten. Om vi tar 17 ord och så där. Det är ju inte skitmånga grejer. Alltså. Och så kan man ju tänka på det, bara de här 17 orden i given ordning. Mm. Tänker, vad tänker man, vad, vad händer liksom? Vad är det här för någonting och varför? För vi vet ju att betal, alltså betalningsåtagandet är ju liksom större alltid än det nominella beloppet som har beloppet som har skapats. Ja, i och med räntan. Och det är det som är uh, skuldtillväxtkravet. Alltså. Mm. Ja, det vet jag vet inte. Det går inte att säga så mycket kortare än så här. Alltså, Det är faktiskt så. Och det är klart att de, ja... Vi anmäler oss till Lyxfällan så kommer TV3 att fixa det här. Ja, Det, det är klart att det tycker jag är en bra idé. Och Det tycker jag också är en fin idé. Och kanske, hur kommer det sig då, då? Varför anmäler man inte bara Sverige till eller något annat land till Lyxfällan? Så får man klara ut det här. Eller också får man klara ut att det här är ett jävla skitsystem. Och det har varit redan från dag ett. Och då kommer ju frågan oundvikligen då. Ja, men om det här är ett sånt jävla skitsystem och vi har folkvalda som ska hantera befolkningens intressen. För politiken är en förtroendefråga har vi lärt oss idag till exempel. Också. Mm. Det är inte bara banksystemet som lider av den sjukan att det bygger på förtroende och inte på, inte på någon faktisk funktion i sak. Nej. Ja, det verkar vara lite olyckligt det där. Alltså. Så, någon form av jävla myntfoto kan okay, vara en bra grej. Det, det tror jag alla är eniga om. Alltså. Och under en övergångsperiod så är det väl snarast frågan om vad man kommer överens om ska utgöra den här myntfoten. Om det skapas möjligheter att manipulera den där hur man ska skydda systemet mot det. och Hur ska man uppnå öppenhet och transparens i det här? mm Ja, det här är, är såna frågor man måste tänka lite på nu. Och det är jättenödvändigt. Alltså. Mm. Ja... Och, och, hur kommer det sig då i USA? Varför skulle någon vilja ha en sån här äh, cybersäkerhetsövning mot valfusk? då? Det där är ju konstigt. Då. I USA. då. Varför har man det då? Ja, jag vet inte. Ja, konstigt. Konstigt, konstigt... Mm. Election day. Atlanta, Georgia. Mm. Ja... <laughs> Men eller hur? Alltså, det är fan inte klokt nu. Alltså. Nej. Nej... Konstigt. Ja... Speciellt, alltså. Det är, låter det inte lite som en planerad övning av en terroristattack på Drottninggatan i Stockholm blir till verklighet med bara en minuts diff? Eh, inte många vet, eh, så ingen ifrågasätter. En cyberattacksövning i direkt anslutning till valet. Lite karbonpappersfeeling är det där, tycker jag, igen, ja jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det är jättekonstigt. Mm. Grock eh, svarar på lite grann om... Ja. Eh, ah. I... Ja. Ah, S A O K verkar också Och betyda ränta i största allmänhet. Ja, i S A O -B, svenska Akademiens ordbok, som är det mest omfattande ordboken över svenska språket. Definieras ocker mer generellt som ränta på utlånade pengar utan den specifika konnotationen av att det måste vara orimligt hög ränta, vilket är en äldre och mer traditionell förståelse av termen. Saab eh, dokumenterar hur ord har använts över tid och det kan också ses som en historisk term för ränta i allmänhet innan språkbruket utvecklades till att skilja mellan rimlig ränta och ocker i mer negativ märkelse. Det är lite som att ocker i Saubs värld betyder all form av ränta, medan i moderna användning är det mer en anklagelse om ekonomisk orättvisa. Ja, för om man tänker sig då att den här... Hur blir det egentligen med de här... Uh, uh, det finns ju vissa lån det är ju väldigt hög ränta på de där. Ja. Jag menar hur... Ja, jag vet inte hur mycket på knä folk ska behöva gå för att det... Ja. Igår när jag var på Ica så... ja var det en gubbe där med hantverkskläder och allting sånt där som han glömde att betala. Och fast de skrek på han så glömde han det fortfarande. <laughs> och sen kom den dam som hade, ja, kom från sydliga breddgrader. Det var i alla fall uppmatt, men hon hade ett här där och Hon ställde till bråk där för att hon inte fick lösa in ett kvitto där som, ja, som hon redan hade löst in. Försökte igen Så hotade det lite med bråk och sådär. där. Så. Det, var, det blir, verkar som att miljön har blivit lite annorlunda känns det som. Ja. Ja... Och, och Det här kan man ju eh, tycka vad man vill om. Och, uh. och, och Sundsvalls Tidning hade en grej igår som är lite speciell. alltså. Och eh, Trots starka protester beviljades bedragaren skuldsanering. Ja... De har inte koll på vilken skojare han är. Det är Jonas Engström, en av företagarna som Mannen blåste. Han är förbannad över beslutet. Ja. Jonas Engström äger ett byggföretag i Njurunda. Och, ja, han berättar uh, om det här eländet. Han blir ju lurad. Mm. Ja, han lever tillsammans med Torbjörn Wik och Sommaren 2006 blev de uppringda av bedragaren som vill ha prisuppgift på av tak. alltså Han gav intryck och var seriös och så vidare Sen förstod jag att han var en proffsbedragare, ett unikum. Ja. Han sa bland annat att han jobbat som narkosläkare på Sundsvalls sjukhus och var professor vid och, och Han fick brev hem om att bedragaren Ansökte om skuldsanering och han motsatte sig med det såklart. Alltså. Ja. Eh, en offert lämnades som några veckor senare hörde mannen av sig igen. Och, så. Ja. och Sen håller det på så där flera stycken. Och, ja. Det där är lite konstigt. Det är så sjukt, man tror knappt det själv när man läser det. Hur en sån person ska få, kan få skuldsanering är ju en fruktansvärd skandal, säger han. Ja. Men vad var man skyldig pengar då? Var det Jonas Engström personligen eller? Varför har Jonas Engström ett byggföretag? Var det ett aktiebolag? Varför har han det för? Ja. Men Jonas kanske tror att bolagets pengar är hans pengar? Det verkar som det. Och Det roliga med den här artikeln det är ju det att eh, ja, de, eh, samtliga är företagare och de tycks tro att bolagets pengar är deras privata pengar. Det är märkligt, nästan lite undligt. kanske symptomatiskt för miljön. Den psykosociala miljön i regionen. Ja. Men det är klart att om kronofogden ska driva in bankernas fordringar. Ja. Skulderna är eviga, för vad skulle hända annars? Ja, då skulle det bli problem med bankernas balansräkningar. Tämligen omgående. Mm. Precis. Och sen säljer man de här fordringarna vidare. Och vidare, och vidare, och vidare. Ja. Och ja, det där är ju jättekonstigt. Man skjuter liksom upp det på något vis. <laughs> ja, realisationen av de här kreditförlusterna, ja. Mm. Eller realiseringen, ska vi väl säga. Ja. Det är märkligt det där. Och, och de är alltså särskilt emot att han... då, ja vad, vad ska han göra då? Efter sådär lång tid. Han kan ju inte betala. Ja. Men han ska, och då tycker de alltså att det, i princip att har skuldsatt livet ut. Det tycker folk är rimligt. Och det är den typen av inställningen som gör det här systemet möjligt. Att man tycker det. Det är det här alltså. Och en gång i tiden var det ocker. Att nu är det inte det längre ocker. Nej, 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 nej. Så länge folk upplever att de själva eller tror sig ha en möjlighet. Att tjäna på det här själva. Då kommer de supporta det här. Mm. Alldenstund stunden märker att det inte är möjligt. så Då är läget ett annat. Om man undrar varför vi måste ha lidande. Ja så är det så, för annars återupp, återuppstår systemet igen på nolltid. Folk måste förstå varför det här inte är möjligt och långsiktigt hållbart. Det är bara så. och det betyder inte ens samma sak längre. Alltså situationen där kortare krediter med högre ränta betalar de tidigare längre med lägre ränta. ja men Det är bara vad det är. Så. Det, så alltså, principvärde är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Man, man behöver inte vara så där skitklipsk för att förstå hur funktionerna yttrar sig sen i det här i samhället. Det är liksom det vi ser. Varför har de de här stora kartellerna? Ica. Axfood. Vad beror, vad gör man där för någonting? Ja, hur fan skulle man annars få till inflationen? Så kan vi väl säga. Mm. Inte sällan har man bank också. De här. Mm. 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 Mera räntebelastade skulder som cirkulerar som betalningsmedel har på något magiskt vis en påverkan på prisbildningsmekanismen. Alltså, man vet ju inte riktigt hur man ska förhålla sig till det där när folk håller på på det här viset längre. Nej, Det vet jag faktiskt inte. Jag är lite osäker, måste jag säga. Ja... Konstigt, alltså. Och... Ja... Jag vet inte. Samhället som har hållit i det här, vad ska vi göra med dem sen då? Om det här spricker och blir ett annat system? Eller tvingas fram? Det är ett annat system. Vad ska vi göra med de här människorna som har upprätthållit det här då? Mm. Det är inte så lätt. Nej, det är inte det. Ja. Och, och de är jätteledsna för de inte kommer att få någon upprättelse. Upprättelsen, upprättelsen består alltså i, uppriktigt alltså, de... de Uh, oaktat att den här personen kan inte kommer aldrig kunna betala sina skulder inom överskådlig tid. Alltså. Och, och, ja... Då det, fin, det, det, det finns självändamål i det. Det är liksom en... Vad ska man säga? Det är ungefär som... Ja. Lånekollektivet där och ska hållas i korta tyglar. Alltså. Man måste till varje pris betala de här. Men varför kommer det sig att, att Sverige har det så? Vi läste ju det senast om det här med Kronofogden. Mm. Det är inte det konstigt? Man skulle ju nästan kunna tänka sig att... Ja, att den här tanken och det här tankemönstret föddes på samma plats som Banksystemet med centralbanker föddes. Det kan ju vara så. Vi kan inte vara säkra på att det inte är så i alla fall. Det kan vi helt säkert säga. Ja... Mm. Att det överhuvudtaget är, är möjligt att man kan sanera bort ett brott. Ja. Ja, sanera bort ett brott. Mm. Mot... Vem är det som är skadelidande i det här brottet? Den juridiska personen, alltså bolaget. Är det, då? Mm. det är ju den. Det är inte ägarna där. Mm. De... Ja. Jag vet inte. Det det, där, det, det här är liksom, det sitter djupt alltså. Ja. Ordentligt. Mm. Och hur länge, vem är det som ska bedöma det här och vad som är rimligt och rimlighetsgraden i olika sammanhang? Man kan alltså bli nekad skuldsanering också med hänsyn taget till utbildningar kontaktnät och övriga förmågor. Mm. Och det är på betydligt större belopp och ingen brottslighet inblandad i det där. Nej. Det är jättekonstigt, det verkar väldigt konstigt där alltihopa. Man skulle ju nästan kunna drista sig till att säga så här att det verkar ju precis som att de här myndigheterna kan användas på något vis som verktyg som rena politiska verktyg skulle man kunna säga. Ja, men jag tänker om Ekobrottsmyndigheten då ja, lägger ner saker och, och när man undrar hur det kom så vill se beslut. Nej det får du inte. Jo men jag vill det. Jag, då överklagar jag er ert beslut att inte lämna ut det till Då överklagar jag det till ja, högre rätt. Och där, så där, och, och, då skickar och, och, och fick Jaha, det finns hittat på bloggen faktiskt. Ekobrottsmyndigheten som är föremål för <ganskning> granskning kan man säga. Ja, då, hur var det där? Just det. Just det. Jag skulle skicka en överklagad till landet mellan fantasi och verklighet. Vid en av rättegångarna var Säpo där också för injaga. Ja, jag vet inte. Hur kom det där sig? Vem var det som hade fått dit dem? Beväpnade och allting. Hur kom det där sig? Finns inte det dokumenterat att de var på den rättegången till exempel? Ja. Och tänk när Ekobrottsmyndigheten lade ner brottsutredningen som var an, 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 anmäld av en konkursförvaltare där då, då. Ja, För bokföringsbrott, för det saknades bokföring. Ja. Och då lägger ekobrottsmyndigheten ner i utredningen. Ja. Det går inte att styrka brott för det saknas bokföring. Då kan man säga att det var det andra myndighetspersoner som blev väldigt, väldigt upprörda. Ja. Väldigt, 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 väldigt upprörda. Ja. Det var ju konstigt. Mm. Det låg inte i samhällsintresset sa några av de här personerna som var högt upp i statsmaktens hierarki. Ja. Det här ligger inte i samhällsintresset, tänka alltså. sig. Tänk att han hade den värsta företagsgangstern i stan då. Ja. så skötte bokföringen. Vi såg mycket bättre ut. Ja. AP-fonderna också var inblandade. Där, tänk, alltså. Ja, All men I stort sett alla var inblandade där. Det var jättekonstigt. Energibolagen också. Helt skumt alltså. Uh. Det var liksom som en saga, en resa, en odyssé. En iliad kanske? Jag vet inte. <laughs> ja, det är nära nog som att det är planerat och koordinerat sedan länge. Och Ryssland överger inte dollarn utan tvingas leta efter alternativ till den, säger Vladimir Putin. Presidenten sa att dollarn används som ett vapen och detta är ett stort misstag. Ju längre vi lever och arbetar under utländska regler och på utländska plattformar, desto längre tid kommer denna övergång till ett nytt och rättvisare, mer rättvist system, ekonomiskt och finansiellt system att ta, tillade Putin. Och det kan ju stämma. Och ja, så att säga. Mm. Jag vet inte, det verkar som att ja Konstigt... Och den här CIA-kopplade kvinna som deltog i en terrorattack i Ankara var konstigt. PKK det verkar vara ja, CIA-baserat. Ja. ja... Han var ju ganska uppgiven i Smedsele blivit tid och annan från tid till annan om det där med, med att man han ju bara vända ryggen till så att då nya kassörn kom in så ja, då var ju kassan borta liksom. Mm. Det var lite grann som att det där med att man Ja, För att härska genom söndring så stöder man alltid den svagare parten men bara så mycket så att den aldrig vinner. Mm. Men Ismet fick ju sitta i kommunarrest för Palmemordet i alla fall. Ja. Det var ju så alltså. Mm. Lite udda kanske. Mm. Ja... Och De lanserar ny valuta, där är Rysslands president... En enda sedel för Brics som kommer att bli ersättning för dollarn. Ja. Ja. Och vad, vad som utgör då myntfoten, då, eller myntvärdet i den här... Det och återstår väl att se. Mm. Det har inte jag sett i alla fall. Men det är någon form av fast historia som inte går att skeva till. För mycket. Ja. Och Storbritannien är färdiga med utbildningen av 200 ukrainska militärpiloter för att flyga F16-plan då. Mm. Ja, det blir toppen. Faktiskt. Vad kan gå fel alltså? 200 också dessutom. Mm, det är ju några stycken. Ja. Och eh, det smäller då i Syrien. Mm. Mot... Eh, ja... Ja, konstigt. Terrorister. Ja, man använder då... Konstigt. Sultan mm, Skjuter den kurdiska staden Tal, -Ri Tal -Rifat i norra Syrien. ja. Ja, konstigt och Osmanska riket. Det sitter ihop långt bak där alltså. Ja, 1600-talet. Ja, Sultan Murat. Mm. Han övertog, han tog den absoluta makten 1832. Ja. ja, där ser man. Mm. 1632, ja. Oh. Svenska stormaktstiden. Axel Oxenstierna, Gustav II Adolf. Mm. Banker. Stockholms byråkrati. Mm. Det var tur att de inte kände till det här med Osmanska riket då. I, i, i Sverige, alltså i Stockholm. Mm. Och Lukasjenko kallar det, det möjliga deltagandet av nordkoreansk militärpersonal i den särskilda militära operationen upptrappning av konflikten, vilket möjliggör införandet av NATO-trupper i Ukraina. Det skulle vara en upptrappning av den militära konflikten och, och Vladimir Putin kommer aldrig att gå med på att övertyga någon att involvera de väpnade styrkorna i något land i den här ja, operationen, då, konflikten i Ukraina. Särskilt som militären säger i frontlinjen på kontaktlinjen. Och eh, jag tror inte på det. Och, och Igår sa Nordkoreanerna att detta är spådomar i kaffesump. Det förekommer aldrig något sådant samtal eller förhandlingar. att tala för Putin eftersom jag känner till hans karaktär. Ryssland har tillräckligt med befolkning för att genomföra militära operationer och det får man nog fan konstatera kallt alltså. Det kommer att vara ett steg mot någon form av eskalering av konflikten om någon Någons väpnade styrkor inklusive vitryska dyker upp på kontaktlinjen. Även om vi blev inblandade i ett krig skulle det vara en väg till upptrappning. För ni anglosaxerna alltså, skulle omedelbart förklara att en allierad stat ingrep i konflikten, vilket innebär att Nato hade rätt att hjälpa Ukraina. Det betyder att NATO-trupperna skulle skickas till Ukraina. Är det här alternativet möjligt? Eventuellt? Putin beräknar också det, detta alternativ oavsett om han behöver eller inte, sa Vitrysslands president. Mm. Ja, han är ju diktator han. Så det, uh. mm. Vilka är mest motiverade att ta konflikten till nästa nivå? Då? Och jag tycker det är intressant att höra ännu en hemsk diktator uttala sig på ett diplomatiskt sätt. Ja, det är ju det. Inte som Margot som aldrig skulle förlåta. Man kan för fan inte ha val om man inte har förberett det och vidare. Ja, det är konstigt alltså. Och Japan har påbörjat storskaliga övningar tillsammans med USA nära den ryska federationens gränser. In Sword 25-övningarna kommer att hållas från den 23 oktober till 1 november i Japan inklusive området Hokkaido ön som ligger nära den ryska gränsen. Och, ja, jag vet inte. Än. Mm. Moskva har varnat Åke för förestående motåtgärder på grund av planer att genomföra den här gemensamma övningen med USA nära de ryska gränserna. Rysslands utrikesministerium uttryckte sin protest i den japanska ambassaden angående de här manövrarna. Mm. Ja, det verkar ju som att det drar ihop sig då. Ja. Och, och Secretary Austin, alltså mm, försvarsministern, amerikanska. Ja, Han är, tycker absolut att nordkoreanska trupper är i, i, i Ryssland. Ja. Konstigt. Fick inte han... Nej, det var ju han. Just Det var ju Blinken. Ja. Just det. Det var ju Blinken, ja. Utrikesminister. Nordstjärnåren, va? Var det inte så? Jo, ja, det var det. Sanna Marin också. Mm. Ja, ja. Mm. Konstigt kan man ju tycka. Och, och Obama förstår inte liksom, hur det här kunde bli så förgiftat och delat och bittert och allting. Mm. Han gör ju inte det. Men mm. märkligt. Faktiskt. Ja. ja. konstigt. Ensamma, ja. Mm, diktatorerna. Mm. Ja, det är verkligen vad de inte verkar så ensamma alls, skulle jag säga. Mm. Det verkar vara ett ganska vidlyftet samarbete som har skapats. Ja. Och Postnord kommer införa spärr på sina utdelningsbilar som gör att bilen inte kan köra snabbare än 90 och, och, rapporterar P4 Jönköping. Anledningen till beslutet är att elbilarna ska kunna köra längre på en laddning. Vi, vi får längre och längre att köra och då handlar mycket om räckvidderna på de eldrivna fordonen. Säger Dan Jönsson, plastchef på Postnord i Jönköping. Ja, det ska inte bli någon påverkan på kunderna i alla fall, säger han. Mm. Ja men då vet man ju det liksom. Och, och Barack Obama, han... Eminem. Diddy. Mm. Filmer. Bilder. Ja, man vet ju inte. Vi får väl se. Mm. Det kan man ju säga och Svenska pingisförbundet tar över 290 000 har med bergrum i Stockholm. Vårt mål blir världsbäst. Ja, ja. Jag vet inte exakt hur det är med det där men, men, men om säger, leker med tanken så här. Ja, det här pingisundret, det är inte det konstigt? Ängby. Vad hette han? Men han hade den där Jordanfonden också va? det hade inte det? Jo, just det. Nisse mm. Just det. Men satt inte de på sån här spel, eller, vad ska spelavgiftning höll jag på att säga. Men anstalt för spelberoende också. Kolmården. Hela det där pingisgänget. Ja, de spelade ju mycket på saker på betting. Liksom. De riggade aldrig några matcher själva då. Så det är bara fotbollen de gör det. Ja, ja just det. Ja. Ja det där vet man ju inte riktigt alltså. Mm. Svenska pingisundret, ja man vet ju inte vad det kan vara för någonting konstigt faktiskt. Mm. Jo men jag kände någon som, känner någon som jobbade på ordförandeförbundet ja. Och, och så känner jag, känner jag, känner jag andra och det kände andra i alla Som m, å, gick med på de här pump och dump grejerna Jordan, mm. ja, Man vet ju inte som sagt. Man vet ju inte. Mm. Vad kan det här vara för någonting? Mm. Och beskedet krislandet stänger sin skattemyndighet, Argentinas president Xavier Milei har åt, fått fart på motorsågen genom ett dekret. Han har upplöst landets federala skattemyndighet. En ny, betydligt mindre myndighet ska bildas för att sköta skatter och tullar. Ja, jag undrar om inte även MSB i sin nya form och tappning kommer att gå samma öde till mötes. Det skulle jag kunna tänka mig. Mm. Faktiskt. Ja... Och för nog ser det ut som att det vankas lite förvaltningsassistans med tiden. Det vill jag nog påstå. Ja... Faktiskt. Och Jysk ställningar i alla sina butiker för personalfest. Jag tyckte det lät lite konstigt, eller roligt i alla fall, lustigt så där. Men det, någon sa att det var... Så är det jämnt. ja, Jag tycker det lät väldigt stort och dyrt, ja. Mm ja ja det verkar ju väldigt konstigt mm. så det bara stänga hela länder liksom sista festen kanske det är man vet ju inte och eh, vad fan får jag för pengarna var det väl någon som sa så där? och ja praktiskt det här med, med Militär, det militärindustriella komplexet och dess roll i det moderna samhällets framväxt och möjliga långsiktiga hållbarhet. Mm. Hur fan vet man att vi förr, förr eller senare inte kommer till den punkt där företaget väljer mellan Ja, det nationella säkerhetsintresset. De säljer ju till många länder. Då måste de kanske inte, måste de kanske inte då bestämma sig för vilka länder och vilka de inte ska... alltså Hur, hur är det ens möjligt att det här blev så här? Det är konstigt. Eller det är ju inte så konstigt, men ändå. Man kan ju tycka att... Ja, hur, hur dum i huvudet måste man spela för att låtsas att man inte fattar? det Ja, konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt alltså. Mm. Och, och när Trump blir Hitler internationellt så får väl jag tacka Expo då för den tidiga Mussolini-kopplingen och Jonathan Lehmann där. Som hävdade att om jag fick hålla sig lite grann bara och, och, och så då, ja, då skulle vi ha en ny Mussolini här på ett par månader eller något år kanske. Ja. Ja, där ser man. Jag vet inte. Jag vet inte om det är så många som tycker att jag förespråkar den här typen av... Men va, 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 diktator som sådan, det beror ju på liksom... Vad är det för typ av diktat? Jag menar, om diktaten föranstaltar då att det här ska vara för det allmännas bästa och, och därför fattas de här besluten och utvecklar det på sakliga grunder. Är det sämre då än att ha den svenska modellen som vi har här nu? Är det verkligen så? Det är lite som leken med ord, det här med ränta och åker. Mm. Det kan man ju säga. Evig skuldsättning har vi. Förut hade vi eldstugor också. Sen har vi ju fina såna här demokrati och upplysningsverksamheter som Bergsfriden va? Ja, just det. Bottniska handelstvånget låter inte så men det var ju... Ja, det var ju frihetsmässigt. Ja, konstigt alltså. Och det var lite märkligt det där med att SVD tog bort AFB som källa och bara lämnade TT kvar. Det var lite konstigt tyckte jag. Eller också var det precis meningen det där. Mm. Att man skulle upptäcka det där på det viset. Agents France Press. Ja... Oh. Konstigt. Mm. Konstigt det här med Svenska Dagbladet att de gjorde så där. Mm. Sen satte de dit några namn också. Först stod det bara det AFP. Ja. Det där var lite speciellt måste jag säga att jag tycker. Jag... Och, och Polisen är rädd att hjälp från försvaret kan bli dyr alltså. I fjol uppmanade regeringen försvarsmakten och polismyndigheten eh, att omedelbart fördjupa sitt samarbete för att bekämpa gängkriminaliteten. Myndigheten har nu lämnat in en gemensam rapport till regeringen och där framgår bland annat att polisen är rädd för oväntat dyra räkningar om de hjälp från försvaret, rapporterar allting. Polismyndigheten avstår Eh, ibland från att söka stöd i, från Försvarsmakten på rent ekonomiska grunder. Ja. Ja. Trots att det vore operativt gynnsamt för att bekämpa systemhotande brottslighet, står det i rapporten. Mm. Myndigheten ska nu hitta tydligare rutiner för att polisen i ett tidigt skede ska få huvudet på rätt skaft. Ja men de vill inte alltså så då slipper de eller hur fan. Om försvaret inte vill göra jobbet, sina jobb då. Slipper de också. Eller hur fan fungerar det här egentligen? Mm. Kan man ju säga. Det kan man säga. Mm Jaha, och en oåterkallelig multiplär världsordning håller på att bildas, säger Rysslands president Vladimir Putin då, i Brics-mötet. -BRICS alltså. och, och, ja. Det är ju lite speciellt faktiskt. Jag vet inte egentligen vad man ska säga. Det här är ju då en ttafb artikel igen då. Ja. Då tog jag det och kopierade det så att man kan se att så gör de alltså. Uh. Mm. Sammanslutningen BRICS alltså, eh, som till stor del består av diktaturer eller länder med kraftigt demokratiskt underskott, har tidigare kritiserat västländers hegemoni som leder till vad man kallar, det vad det kallar ett maktfullkomligt världsherravälde. Det här är alltså TTAFB och den går rakt in i Svenska Dagbladet ograverad oh, så att säga. Och det är alltså, gör det på andra ställen också då. Mm. Och då det är det, det som kallas en upp, fri och öppen press, alltså är. Det är liksom så 180 grader som det bara kan bli. Och ja, processen att bilda en multipolär världsordning är igång, en dynamisk och oåterkallelig process säger Putin till BRICS-ländernas ledare när mötet invigs på onsdagen. Då, på onsdagen. Eh, många länder på BRICS-mötet har uttryckt en önskan om att bidra mer aktivt för att lösa konflikter i Ukraina. En önskan som Putin välkomnar, eh, säger Klemsts tal talesperson Dmitrij Peskov. Vid sidan av toppmötet rapporterar ryska statliga medier. Ja, och... I samtal under mötet har Putin enligt Peskov lyft man upp den mycket positiva dynamiken på fronten för de ryska väpnade styrkorna. EU uppmanar Bricsledarna att säga till Putin att omedelbart avsluta kriget i Ukraina. Vi litar på att alla deltagare vid toppmötet i Kassan kommer att använda detta till tillfälle för att uppmana mot Putin ännu en gång att omedelbart avsluta kriget mot det ukrainska folket, säger eu talspersonen Peter Stano. Ja, FNs generalsekreterare Guterres har anlänt till Ryssland för att också delta i toppmötet. Enligt Guterres ska han på plats bekräfta sina välkända ståndpunkter i Ukraina-konflikten Men hans besök på rysk mark har kritiserats av Ukrainas utrikesdepartement. Kort efter att Ryssland inledde sin storskaliga invasion av Ukraina i februari 2022. så uppmanade Guterres till ett omedelbart eldupphör, vilket inte hörsammades av Ryssland. Jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen. Är det, är det inte här väldigt självklart alltihopa nu vad det här är? Vilka som gör vad och varför? Ja, konstigt. Mm. Ja, lustigt nog är de flesta länder med demokratiunderskott samma länder som till mångt och mycket bråkar med USA och starka kopplingar till Sverige. Vicky Gutierrez också har. Mm. Ja, vad ska man säga? Mm. Ja. Men det här är konstigt. Eller inte. Nu vet jag inte jag. Jo, nu vet jag. Ja... Och Norge kommer att Nato tillgång till den ryska gränsen för militärövningar. Det är toppen. Vad kan gå fel här nu, då? Mm. Det vet man ju inte. Och nämnde man i Sundsvall misstänkt för knarkbrott. Ja... Det kan man ju undra om det är så bra. Och 14-åringar utnyttjades sexuellt i på en TV, ja. ja. Precis. Ja, det där var ju väldigt konstigt faktiskt. Ja. Och så, så tog vi upp senast det där med ockrarna. Jag driver svenskar till kronofogden. Mm. Det handlar om ekonomi. Mm. Det handlar om informationshantering. Det handlar till en ytterligt liten del av kinesisk militär verksamhet. Mm. Men det gäller ju att hålla det här igång. Så den kinesiska militära verksamheten måste ju blåsa upp. Blåsas upp. Som en ballong. Mm. Ja, kära vänner. Det är dramatik. Det är mycket dramatiska tider mm. och ja ni kan väl tänka på att ha en fantastiskt trevlig helg och upp med hakan nu och bedriv lite saker nu för det kommer att behövas det kommer att ske mycket omvälvande saker Ibland på otroligt kort tid. Mm. Gamla föreställningar kommer av nödvändighet bara tvingas bort. Mm. Så det är lika bra att förbereda sig för att det kommer att bli så. Sen kan man tycka vad man vill. Det spelar ingen roll. Det blir så i alla fall. Mm. Men som alla vet, står med hela ett lidande och ni ska ha en fantastiskt trevlig helg så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg!